Vi ska rösta på vem som ska dö alltså. Då får vi se, vem ska vi rösta på? Vi röstar på Rävanda kanske. Okej, då får vi se. Det blev hon också. Nej men gud. Tänk så röst alla vänner. Och vem är det här ens? Alltså det är typ någon, jag vet inte vad, monster. Alltså, fast han är typ människa, jag vet inte. Ska vi rösta på honom till? Vad i hela? Jag röstar på någon. Jag hann inte rösta. Okej, det här börjar gå överstyr nu faktiskt. Det blev den där. Så kommer det ju bli vi typ. Du klarade det? Ja! Let's go! Vi klarade det första tror jag. Okej, det där var nära. Okej, nu kommer det upp någonting på tvn. Håll inte någonting och den kommer explodera. Det låter farligt hörni. Nej men okej, det är vi som borde. Okej, så vi håller i hans huvud. Okej, och han är mycket snabbare än oss. Gud. Okej, vi gör sådär. Tack så mycket. Springer vi in i den här saken. Springer. Han är efter oss. Eller? Noll. Yes! Yes, den hann inte. Nice. Kanske vill typ gå och gömma oss faktiskt. Nu dog en till där. Okej, så där. Och vi klarade rundan. Okej, vi är tillbaka i mitt hus typ med sån här genomskinliga väggar. Jag vet inte ens varför man har väggen här ifall att man ändå kan se igenom dem. Skön säng och så. Rostig och fin. Okej, nu kommer tvn upp igen. Han kommer slåss till döden i detta spel. Med några random spelare. 3, 2, 1 och 0. Boom, okej. Det är jag som började med gud, vad i hela. Okej, så där boom, boom, boom. Och boom. Och sen boom. Yes, let's go. Och det här vart kryssen som alla burar med tidigare spelare har varit. Och det är så många som dött typ. Okej, vad kommer nu? För det här spelet så ska vi kopiera noter på en gitarr. Okej, vi har 271 pengar av någonting, vad det nu är. Ja, men då. Ge mig min gitarr här nu då. Då får vi se, då måste vi nu verkligen kolla vad för noter han spelar. Okej, vänster. Okej, vänster. Bra jobbat. Sen är det vänster, neråt. Vänster, neråt. Sådär, ja, let's go. Det är easy. Nej, okej, neråt. Det är en till runda. Neråt, uppåt, vänster. Neråt, uppåt, vänster. Vänta, kan vi slåss? Vänta, F. Då, okej, man måste betala för det. Vi tog in. Vi måste gå på rätt färg på blocken innan timern tar slut. Nästa färg blir gul. Oh my god, kom igen. Yeah. Okej, så det verkar vara ganska mycket tid på oss nu. Vi har 2 sekunder nu kvar också. Så där. Och annars ser vi vad som händer där. Det där vill man inte ramla ner i. Nice att hela rummet blir den färgen också. Nu blir det lila. Och här har vi ju lila. Vi kan springa liksom och variera liksom om vi vill stå här eller här. Där, är det någon som fallit? Jag tror inte någon fallit ner än, det är ganska lätt hittills. Nu blir det röd där, nu är det 5 sekunder bara. Så det går väl neråt antar jag. Nu blir det, ja men han verkar gilla sig hårdrock och sånt. Nu blir det cyan. Yes. Och nu blir det rosa. 3, 2, 1 och 0. Den där blev ofad i alla fall. Vi klarade, yes! Ni tror att ni kan besegra mig. De är patetiska. Nu är det dags att läsa dagens kommentarer som kom från Blomman Sam som skriver att han var andra liken på min förra video. Tusen tack Sam, det uppskattas jättemycket. Men vill ni också bli dagens kommentar, glöm inte bort att skriva någonting i kommentarsfältet så kanske ni blir i nästa video. Ja, jag antar att jag måste eliminera er mig själv. Men begin, va? Mr. Grease, det är det som är hans namn. Okej, men vad ska vi... Okej, vi ska inte bli sparkade då antar jag. Vänta, ska vi hoppa upp på den där? Nej, det ska vi inte göra. Det är en dödslaser. Gud, oh my god. Alltså, chilla, hörde du. Okej, bara den inte byter håll så... Okej, den bytte inte håll. Och han är ganska... Alltså, han är bara ett huvud och 2 fötter. Han blev bortslagen. Hon blev bortslagen, ja. Nej. Oj, han är så nära mig. Vänta. Ja, precis. Vi hade ju den, ja. Nej, inte laser. Tänk så blir man spetsad av lasern precis typ. Och så måste vi hoppa sådär. Ja, vänta. Den går lite sö. En dog. Nej, håller borta. Så, nice. Vänta. Ska vi ta upp bomberna där? Nej, det ska vi nog inte göra. Vi blir jagade av dem. Aj. Vänta, va? Vi ska slänga bomberna på honom, tror jag. Så, och så slänger vi. Så, boom. Och så tar vi upp den där också. Så.
Och boom, så är det. Yes, vi har ett nästa taga. Halva livet på honom. Åh nej, nu dog hon. Vad tusan. Oj, oj, nu måste vi springa härifrån. Åh nej, aj. Vad måste vi göra? Ja, så vi måste hoppa igen. Vi måste hoppa igen. Så där. Så måste vi kasta den där på honom. Boom, så är det. Det får du, Mr. Grease. Ditt monster. Håll det borta. Oj, aj, aj. Där är det någon som varit här jättemånga dagar. Okej, vi har snart halva livet kvar bara. Åh, det är så dramatiskt det här. Åh, upp, sådär. Okej, nu försvann den. Nu kommer det komma bomben och så kommer vi behöva hoppa, tror jag. För han kommer... Precis, den där tror jag... Alltså, den är typ helt omöjlig att undvika. Nej, aj, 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 aj. Åh, gud, aj. Alltså, allting kom på samtidigt bara. Jo, men tack så mycket för att ni tittat på dagens video. Glöm inte bara att gilla videon, kommentera, prenumerera. Alltså, där är mitt med det, så säger jag hej då.